Men vi kan ju bränna av en annan, eller vad tycker du med? Absolut, absolut. Vi har en KAJ, en levande legend som är i salen, ja. Men det här var, han tänkte få en egen ambulans för han fick ju inte det att ha. Men vi tar innan på scen i alla fall, Lasse Eriksson, mina damer och herrar. Välkomna, välkomna. Orkar du att vill du ha fallen eller bara till stå? Ja, vi tar Triio, Peeråsetsi i salen så lagar denna satan hit. Von har vi setsi? Oj, tack. Alltså, tack för värmande ord. Ska vi ta och runda över? Hörni! Hörni, om ni lovar till sjung med. Det är Vörjeans och så har vi från Peeråsetsi en mer kännare. Så nu drar vi. Vilken tar vi då? Peace.